Silja och paraplyn. Varsågod Silja. You have my heart. Fast blev det fast i tejan. Baby in magazine. But you still be my son. Oh, jag blir nu, vänta. Under my umbrella. Ella, Ella. Under my umbrella. Ella, Ella. Hey, hey. Så gör du sån här. Under my umbrella. Där är Rihanna. Det är bra. Under my umbrella. Jag var dålig i sån där. Jag var uflöst. Under my umbrella.